berätta lite hur du upplevde den här dagen och kvällen. Magiskt. Kändes fantastiskt bra. Det går att beskriva. Allt det snacket innan matchen. När väl låtningen var att vi skulle få möta Malmö och det här med Stortorget också. Det var, jag hörde det blev succé där också. Så nej, det går att beskriva. Var du nervöst? Matchen? Ja, nej, och gå in till den här arenan med tanke på hur det var. Såg du nervöst ut? Nej, vet jag inte, men hur du kände det liksom? Nej, jag gick ut och njöt. Det var viktigt att bara få vara på plan och gå igenom matchen. Spela bra, mindre bra. Kom i andra hand och göra mål, kom i tredje hand. Så det var bara viktigt att vara på plan. Vad var det för känslor som strömmade runt i kroppen liksom, när du väl stod där och befann dig i det här och när du väl gick ut sen och fick ta emot hyllningarna? Det kändes magiskt. Det går inte att beskriva det här. Jag vet inte hur många som har gått igenom det, den här känslan jag gick igenom. Jag har fått gå igenom det och jag vet inte mycket vad mer man ska uppleva. Jag har fått uppleva mycket och det här rankar jag högt. Vi vinner DM-guld då? Det skulle vara okej. Ja, vi är EM i alla fall. Ja, tack.